är bra, tack. Den är jättebra. Fiolen är bra. Jag har till och med på Fantomen, den är död. Bra. Det har jag med, jag är bättre. Persson är bättre. Nej, inte riktigt. Han är så bad. Fiolen är ganska bra. Fiolen är vi är alla rädda för spöken. Oj, han är så bra. Han fast en sak är dum, han vinner alltid. Ja, men han är väldigt upptagen. Ja, han kanske har lite tid över. Du kan väl gå ner och fråga honom själv för att höra. Här sitter jag och arbetar. Det här är min ateljé. Jaha. I stort sett sitter jag här hela dagen och ritar mina gubbar. Hur mycket gör ni på en dag ungefär? Om jag flitar så kan jag göra 4 sidor. Ja, det låter ju inte så mycket, men det är väl jobbigt, förstår jag. Jo, nog är det jobbigt, ska du veta. Vem ritade inte ettan tidigare? Ja, det var Rudolf Pettersson. Men han har slutat rita nu. Nu har jag tagit vid. Gör ni allting själv? Ja, jag skriver storyn till 91an och ritar också. Och man får försöka gå tillbaks till vad man själv upplevde när man låg i lumpen, vet du. Hur går ni med serier? Ja, det gjorde jag redan som skolgrabb. Lite sporadiskt där man ritade på kul mest. Men när jag satte igång på riktigt, det var egentligen... Jag var med i en teckningstävlan. Och det var med en serie som hette Mickel och Mackel. Det var en rev om björn. En listerev och en klumpig björn. Och sen blev jag faktiskt massproducent i serien. Och nu har vi kommit hem till Stockholmstecknaren Torsten Bjerre. Hör ni att det gnisslar? Det är inte Torsten Bjerre som låter så. Det är hans marsvin. Torsten Bjerre har tecknat flygsoldat Bom sedan 1940. När han inte ritar samlar han gamla namnteckningar, nycklar, brev och vapen. Serieteckning är roligt men svårt, säger Bjerre. En serietecknare måste kunna allt om perspektiv. Han måste vara mycket snabb och mycket formsäker. Torsten Bjerre är flitig. Han ritar också om toffelhjälten Lille Fridolf. Den serien bygger förresten på Rune Mobergs radioserie för många år sedan. Med Douglas Håge i huvudrollen. Torsten Bjerre är en mycket blygsam och tillbakadragen man. Men skämt kan vi i alla fall få se av honom. Det här huset ligger i Torsåker i Gästrikland. Här bor Elof Persson. Han har skrivit och ritat serier ända sedan 20-talet. Elof Persson hade en gång en granne som hette Kron och en som hette Blom. Och av det blev det Kronblom 1927. Torsåker liknar Kronbloms vinkelboda. Men en av den gamla handelsboden har förstås blivit snabbköp nu. Man jäktar inte i Torsåker. Elof Persson har tid att prata jakt och fiske med grannarna. Det är precis som med Kronblom. Här sitter Elof Persson och hans fru Signe i vardagsrummet med Svenska Serieakademins Adamsons statuett på spiselkransen. Svenska Serieakademin delar årligen ut en statuett som föreställer Oskar Jakobssons legendariska seriefigur Adamson. Adamsons statuettens 2 exemplar går varje år till en duktig internationell och en duktig svensk serieskapare. Det ges ut böcker och tidningar ägnade åt serierna. Och här ser vi några exempel på sådana böcker och tidningar.
Serieforskningens centrum ligger i Paris. Där organiseras också ett stort lexikon om seriegubbarna och deras tecknare. Lexikonet är beställt av FN-organet UNESCO. Fransmännen tillsammans med italienarna ligger också bakom de stora årliga seriekongresserna som började i Bordighera på italienska rivieran 1965. Till de här kongresserna kommer forskare, förlagsmän, psykologer, tecknare, läkare och så vidare. Och allihop så utbyter de åsikter och erfarenheter om de tecknade serierna. Serierna var föraktade och försmådda för. Nu tas de upp till seriös behandling på pressens kultursidor. De behandlas numera som konst, litteratur och som serier förstås. För serier är faktiskt en konstart för sig. Numera skrivs det om serier på pressens kultursidor. Precis som det skrivs om litteratur, film och måleri. Svenska Serieakademin har en vandringsutställning med ett serieoriginal som går runt på museer och bibliotek över hela landet. Så president Sture Hegerfors har verkligen anledning att se glad ut. Serierna kommer till största delen från USA. Det skickas från amerikanska syndikat till exempelvis Bulls presstjänst eller Europapress i Stockholm. Därifrån distribueras materialet vidare till svenska och europeiska tidningar, mest dagstidningar. Men Centerförlaget, Williams och Semic Press, är serietidningsförlag som använder materialet för egna publikationer. Seriernas historia är i stort sett de amerikanska seriernas historia. Busfröten Gula pojken var världens första seriefigur. 1896 debuterade han i New York-tidning. Den populäraste blev nog Pigg och Gnidde, som kom till just före sekelskiftet. Serien var amerikansk, men den byggde på Max und Moritz. Det dök upp massor av serier. Storklas och Lillklas. Walt Disneys Musse Pigg. Knutte Knopp som blev mycket populär i Sverige. Drömmaren Nemo var nog den mest vältecknade serien före 1930. Familjeserierna kom. Bröllop ägde rum 1933. Äventyrsserierna föddes i Amerika på 30-talet. Mandrake började hypnotisera och Karl Alfred åt spenat. I Sverige fanns nu serier som Adamsson av Oskar Jakobsson. August och Kronblom av Elof Persson. 1932 presenterade Rudolf Pettersson serien om 91-an. Knallhatten. Rymdserier blev på modet överallt. 1934 flög Blixtgården in på seriesidorna, tecknad av Alex Raymond. 1937 kom Prins Valiant av Harold Foster, en serie som idag används i historieundervisningen vid många amerikanska skolor. Tarzan, djungelns konung, blev en mycket uppmärksammad serie. Tecknaren hette Burn Hogart. Den första riktiga kriminalserien var Dick Tracy. Den kom till just när Chicago-gangstern Al Capone åkte in i fängelse. Det var krig i världen. I krigsserien Steve Canyon fann man också rent konstnärliga och filmiska kvaliteter. Även Rip Kirby beundrades mycket. Fantastiska superhjältar som Batman och Stålmannen föddes i slutet av 30-talet och var hysteriskt populära under hela 40-talet. Men på 50-talet kom skämtserierna tillbaka. Nummer 13 Wilmer. Den engelska serien Tuffa Victor från 1957 är älskad över hela världen.
BC från 1958 är en mycket rolig och modern serie. Den tecknade seriens kvaliteter och konstnärliga värden upptäcktes på allvar först i början av 60-talet. Många seriösa konstnärer har påverkats av serierna och visar det nu i sin konst. Fast konsten har också påverkat serierna. Superhjältarnas comeback på 60-talet är bland annat ett resultat av popkonsten med dess rena, klara och expressiva linjeteknik. Och i parodi-tidningen Mad umgås den busige Dennis med den tuffe Stålmannen. En av de viktigaste presentationskanalerna för serie är naturligtvis serietidningarna. Här ser vi en layoutman som sitter och skissar på ett nytt nummer. Under tiden skrivs det pratbubbletexter. De textas inte alltid för hand. Ofta använder man en speciell skrivmaskin, en så kallad verotype-maskin. Serierna kommer ju till stor del från utlandet. Därför gäller det att ta bort de utländska texterna och ersätta dem med svenska texter. Det gör man på ateljén. Bilderna blir här fria för svenska översättningar och de nya pratbubblorna kommer till. Det kommer ut massor av serietidningar i Sverige. Allihopa behandlas på samma sätt. Det är tidskrävande arbete. Hur lång tid ska man skriva då? En vecka? En vecka. Fast en del serietidningar är ju helt svenska. Börje Nilsson ritar materialet till Pelle Svanslös-tidningen. Försenade så det är inte sant på Pelle Svanslösa. Klockan är 4 nu och jag skulle haft det för en halvtimme sen. Nu får han jobba över ikväll alltså. Någonting måste göras åt det här för nu pressar står och väntar. Vi måste ha fram de här originalen idag. Oj, får jag så? Jag får ta det som han har gjort nu alltså. Det är katastrof där. De är tokiga där på tekniken nu om de inte får det här materialet nu. Ja, vi är de som måste kolla. Vi får ingen tid på oss att göra korrigeringar eller be honom ändra någonting. Ja. Ja, nu kan vi i alla fall inte vänta längre. Vi har dispenser och grejer hängande på oss. Alltså vi måste ha fram de här sidorna klockan 4, punkt och sluta. Ja, jag måste. Och ifrån Skulptuna kommer hälsningarna, nämligen från Mats.
Äntligen är sidan klar. Börje Nilsson lämnar ifrån sig den för vidare bearbetning. En fotograf lägger sidan i en reproduktionskamera och fotograferar den. Sen framkallas filmen förstås, och så torkas den. Den här filmen kompletteras med tre andra filmer, en för varje färg. Det är gult, rött och så blått. De olika färgsidorna monteras i rätt ordning på ljusbordet. Efter monteringen kopieras filmen över till offsetplåten, bearbetas och etsas. Sen spänns de färdighetsade offsetplåtarna fast på tryckcylindern och så börjar tryckningen. På tryckeriet kontrollerar de att färgerna sitter som de ska, så att inga färger hamnat utanför bilden eller så. Man vill inte ha några misspassningar. När tryckningen är klar så transporteras sidorna till binderiet. Omslagen har gjorts för sig och nu klamras de ihop med inlagen. Sen är tidningarna färdiga. De transporteras på rullband till plastförpackningen. Efter det ser distributionsavdelningen till att tidningarna kommer ut till återförsäljarna. Pressbyrån sprider tidningarna till kiosker och affärer över hela landet. Serier är inte bara serier. Serier är faktiskt en hel industri med bland annat leksaker, statuetter och kläder i bakvagnen. Seriefigurerna är populärare än någonsin just nu. Och det har till och med skrivits pjäser och musicals om seriefigurerna. Hunden Snobben och hans kompisar var med i en populär musical i Stockholm häromsistens. Så undra på att Karl i Snobben-serierna tittar med välbehag på serietidningarna här.